trauma, hur det här skulle gå, hur man skulle kunna träffa någon och så. När vi blev ihop så var det inte kanske så många som sa gud vad kul, vilken snygg kille eller vilken trevlig ny kille du träffade, utan oj då, hur ska det här bli då? Vem jagade vem egentligen när vi så att säga för 10 år sedan träffades första gången? Vem var mest het? Vi träffades i och med att jag började jobba med Alexander och är orienterare. Så skulle vi ha en landskamp i handikapporientering. Det var en alldeles ny grej i Göteborg då. Och då tog våran klubb på sig det ansvaret. Så då var jag med som arrangör också då. Eller vi var flera stycken, det är jättemånga i min klubb då. Och då var Mikael med i landslaget. Jag vet inte, jag fastnade direkt för henne. Och hennes skratt, hennes leende och hennes raka och rätt framåt sett. Vi fick kontakt med en gång, tyckte jag. Och så har vi dagens seger i handikappade elit, Mikael Andersson från Ölanda och Älvda. Envis. Han är humoristisk, han har väldigt mycket humor, ansvarsfull, ordningsam, ekonomisk, han har inte kontrollbehov, men han har väldigt kontroll på allting. Jag gillar att ta hand om papper och organisera och administrera, det tycker jag det passar mig bra. Och Kristina är inte någon administratör. Hon tycker inte att det är kul och då blir det ganska naturligt att det är jag som sköter det. Alltså jag kan komma hem 10 på kvällen och har jobbat bortrest. Så ser jag posthögen och lite till. Jag kan inte låta bli. Ja, men det är lite sjukt kanske. Men de upplever mig som väldigt noggrann. Jag blir väldigt noggrann. Men det är för att jag måste veta exakt vad jag har mina grejer. Annars så funkar det inte. Bygger mycket på planering. Kolla innan jag hamnar i en situation som jag inte kan hantera. Och Kristina gör mycket annat, så att jag vill klara de här sakerna, så avlastar jag lite grann. Får komma in, Alex? Det kan ju hända att det blir lite fika. Alexander är mitt första jobb. Som jag fick efter gymnasiet. Jag började på ett fritidshem. Och var assistent till honom. Ja, Simon, vi kommer alldeles strax. Det var bra att du kom nu, Alex. För jag har lite att göra på kontoret. Så vi har lite att pyssla med. Och sen har vi hållit kontakten. Och jag blev ett kontaktperson till honom. Så vi umgås. Ja, hela familjen nu, eller? Ja, han har mycket och så. Han har blivit en del av oss. Vi betalar räkningarna. 1, 6,
60. 67 som vi brukar. Öppna ut den lite då. Så. Men bättre så? Mm, så är det. Då tar vi bara den på in på 1 centimeter sen. Den. Jag klippte av alla 4 där. Mm. Ska jag bara se på tröjan också, hur den blir. Du har liksom att det är hemma. Vad känns den då? Jag har bara satt det här så som vi brukar. Det känns helt rätt i längd. Det är de i längden, ja. Men hur känns den som har satt under då? Känns den bra? Den är inte isig, du är bara sytt med långa stygn som vanligt, vet du. Den känns perfekt där under, men det är sen att dra en resa. Ja, den drar jag i. Kanske lite grann. Ja. För att den inte ska stå. Ja, precis. Som vanligt så gör vi den. Så är det Alex. Vampre. Är det bra? Ja, blir det bra? Fick jag godkänd? Ja. För en gångs skull. För en gångs, du... De har nog varit oroliga i början och tyckte, var nog ganska dubbla, för de tyckte nog Mikael var väldigt trevlig människa och så. Och tyckte om honom som person. Men just det att de var oroliga hur det skulle gå och hur jag skulle orka och vad det innebär. Det innebär också med fördomar och med praktiska saker och med barn och boende och bil och allt. Så jag tror de var... inte negativa kanske, men skeptiska då, eller frågande i början.